Olli. Alltid strax. Okej. Okay. Go for it. Ja, men jag håller på och väntar inte natten. Kom igen nu, man. Öppna dörren, öppna dörren. Just det. Nej. Och så, nej, vi ska enabla PvP. Och så när Danne kommer. Ni kan ändå inte döda dem ens. Det är det som är meningen. Alldeles strax. Oj, satan i helvete, fuck. Mata. Ja, jag tar hans hand. Ja. Hoppa ner så kan slå på. Ja, gå blazer, jag kan inte gå ut. Nej, fuck, jag tog helvete. Vad händer med poachen? Akta hans märka. Ni dö. Nej, vi klarar oss ganska bra. Nej, vad fan, han kommer rapa mig. What the fuck? Åh, han låter, han är piss. Är han efter mig? Nej, han är efter mig, vad fan. Men det är fusk, ni har ju typ 4. Ni har ju typ 400 HP. Jag har 340. Okej, kom igen Danne, you can do it. Hon måste få det i händerna, hon bara aslite HP. Men han som det snurrt har ju typ 1 mille. Ja, ah, jag lyckas. Hur mycket HP är en av hans händer? 700. Nej, 1200. En av 600. En av skillet. Han kom ner. Men ja! Hans huvud. Och så dörren stängt. Hans ena hand har 600. Alltså, varför lockar ni ut han? Vi lockar inte ut han. Han kommer. Nej, vad fan gör du? Smäka! Kom igen! Högra handen håller på att dö. Nej. Jag hade velat. Nej. Nej. Kom igen lite. Nej. Nej. Jag kan nej. Ett tag till. Nej. Nej. Oh god. Spring in. Men spring in, alltså spring inte ut från det. Nej. Åh, slå bara. Bra. Vad händer om alla dör samtidigt? Försvinner han då? Nej. Fortsätt bara mata. Yeah, han ser en hand på 400, bara tjej. Den här handen är bara 200. Båda händerna i sådana fall är bara 200. Nej. Nej, dö inte, manne. Dö inte. En av handen har 54 HP, döda den. Jag ser den. Tog den. 42. 54. Han, alltså det är ganska svårt när han springer efter. Jag hatar när jag... Alltså kom hit i båten. Ja, en hand är borta. Nej, till nästa. Han går och börjar snurra. Vi måste fan ta det under natten. Men ja, alltså, Vem har lagt ett block? Vad fan la den där? Nej, jag tänkte precis... Yes! Tänkte bra. Dricka yes. På. Nu, slå. När han snurrar med skallen, då måste man typ spamslå. Jag har tagit nästan halva HP på hjärtat. Ja, kom här. Ja, det är bra. Kom då, vars fan? Nu sluta fejka i luften, jävla mom. Ja. Det är svinsvårt. Man måste... Yeah. Nej. Fan, man hinner ju inte käka den jävla pott. Man måste sitta och backa sådär. Kom igen, Danne. Kom igen. Han säger hur mycket... Vi har väl tagit mer än halva livet. Ranger, och så ska vi möta han i andra rummet. Då klarar vi det. För han gör ju ingenting. Nej, jag kan inte drinka pot. Bra. Fuck, jag måste drinka pot. Jag måste... Nej. Jag har tagit båda händerna. Vi borde möta den här inne. Bra ska gjort. Åh, det blev ju svimörkt. Mata bara, kom igen. Ja. Nej, han puttar Linus, mig. Linus, var ska du? Fuck. Vad gör ni där nere? Ja, kom igen, nej, man. Och så mannen följde efter. Yeah. Alltså, det börjar bli dag. Kom igen, öka. Hur mycket? Alltså, vi går inte slå honom. Det är halva, vi har halva kvar typ. Vi måste möta honom i andra rummet. Då kommer han bara putta ner oss. Det är för att jag spammar. Vi kan ju täcka igen det. Ja, någon går och täcker igen det där hålet. Manne, gör det.
Gör det, gör det. Men jag... Nej, men du hinner inte nu, du måste mata. Ja, om vi inte hinner den här natten. Vi måste ta skada på honom när han börjar snurra, då måste vi bara... 1700 HP kvar, det är ungefär som en halv. Slå! Den som han börjar snurra på måste stå still. Försöka stå still. Så då får de två andra bara stå spam slå. Åh, han är bara ett och tre, kom igen nu. Kom ner din jävel. Snurra. Stå still. Nej, vaffa! Kom igen Daniel, kom igen. Nej! Han stack. Nej. Åh, helvete. Han flög iväg. Jag behöver healing pots. Jag behöver också mer, alltså jag behöver sådana här bättre. Och han, alltså det är mycket bättre om vi gör det nu redan. Täcker igen här. Här täcker vi igen. Alltså vi måste hitta merchant, vi kan fixa shuriken, ska vi döda? Det är vår enda chans. Men, har någon av oss pengar? Jag har ett G i manne.